Hej YouTube! Välkomna tillbaka till en ny video. Det är vecka 2 av season 8 och det har kommit nya challenges. De släpptes igår, men igår hann jag inte göra en video så det fick bli idag. Innan jag drar igång med tips och tricks och visar vad allting finns och allt det där, så vill jag att ni bombar tumme upp knappen. Gillar ni mina videos, se till att alltid likea dem för det hjälper mig som fasiken. Prenumererar ni inte redan på min kanal så gör det och klicka på ringklockan så ni alltid får notiser när jag släpper videos. Så vi hoppar rakt in i första challengen. All right, så challenge nummer 1 är en 5-stegs challenge där ni ska landa på 5 olika ställen. Block, Dusty, Polar, Snobby och Paradise under 5 olika games. Jag drar in en bild på Fortnite-kartan så ni ser var ni ska landa. Det är jätteenkelt. Landa där 5 olika games så har ni klarat det, så får ni 5 stycken battle tiers. Vi hoppar vidare till challenge nummer 2. Okej, challenge nummer 2 är ett superenkelt uppdrag där ni ska ta 200 damage på ett airdrop som är i luften. Så när de här blåa supply dropsen kommer, airdrops med vapen och gear och allt möjligt, skjut 200 damage på dem så kommer ni klara det. Jätteenkelt. Över till challenge nummer 3. Okej, challenge nummer 3 är att ni ska ta 3 stycken personer, eliminera 3 stycken personer, antingen i Salty Springs eller i Haunted Hills. Så det är bara att landa i Salty eller landa Haunted och ta 3 kills så kommer ni klara det uppdraget. Superenkelt, över till challenge nummer 4. Okej, så challenge nummer 4 är en 3-stegs challenge där nummer 1 är att ni ska få 25 HP från äpplen. Så det är bara under en match, käka 5 stycken äpplen så får ni 25 stycken. Steg nummer 2 är att ni ska få 50 HP från en campfire. Och steg nummer 3 så ska ni få 75 HP från ett kit. Så ni måste göra det under 3 olika matcher. 25 HP äpple, 50 HP campfire, 75 HP medkit. Så är ni klara. Superenkelt. Det kommer ni klara jättefort. Över till challenge nummer 5. Okej, så challenge nummer 5 är en ny challenge som jag inte tror har funnits för. Och det står så här att ni ska visit the furthest north, south, east and west points of the map. Vilket betyder att ni ska besöka de ställena som är längst väst, öst, nord och syd. Så jag kommer dra in en bild, bam, där ser ni exakt var de här 4 ställena är. Och jag kommer även hoppa dit och visa er. Okej, så för att komma längst norr på kartan så flyger ni precis ovanför The Block kan man säga. Eller precis rakt ovanför Pleasant till den här udden. Så vi flyger ner dit och så kommer jag visa er. Där måste det vara. Så ser ni udden här och så glider ni fram till den så har ni kommit längst norr. Där var första klar, vi hoppar över till east. Okej, för att komma längst east på kartan så hoppar ni mot discohuset, mansionet som är under Lonely Lodge. Och sen så går ni ut hit. Här nere. Så hoppar ni ut i nedkanten av Lonely Lodge huset. Så kommer ni längst east på kartan. Då hoppar vi vidare till nästa. Okej, så för att komma längst syd på kartan så hoppar ni mot Lucky Landing. Så ska ni landa här uppe på den lilla kullen precis ovanför Lucky Landing. Så vi hoppar dit. Ja, det är ju garanterat här i alla fall. Yes, här, där kommer det vara 100%. Där. Längst south. Vi hoppar över till nästa. Okej, så sista delen. Längst väst på hela kartan så flyger ni mot Snobby Shores. Och så ska ni åka till den här punkten i huset längst, näst längst ner. Och sen ute på kanten där så kommer ni komma dit. Jag ska landa och visa. Hoppas inte han dödar mig nu som är här för då blir jag läk. Så, ni bara flyger dit så har ni klarat uppdrag nummer 5 också. Vi hoppar över till nummer 6. Just det, ja. Alla dessa 4 kan ni göra på samma match så att den är jättesmidigt. Över till uppdrag 6. All right YouTube, challenge nummer 6 denna vecka, vilket jag tycker är den svåraste challengen hittills på flera veckor, är att man ska göra 100 damage med kanonen på motståndare. Och jag menar, man skjuter ju aldrig på någon. Jag tror inte ens jag blir träffad av en sån här på typ 200 games. Så att i alla fall, ni får åka på så får ni sikta. Ha inte bananen för då kan ni inte sikta. Okej. Vänta. Det är så jävla svårt att sikta. Hur fan har de tänkt att man ska klara det, Bultis? Kan du bygga upp det en våning gång? Den här är skitsvår. Alltså, ni får gärna säga vad ni tycker om den. Men den är assvår.
Okej, backa en gång, Bultis. Backa lite, vänta. Jävlar vad svår den är. Du kan prata när jag svarar, det kan jag ju säga. Helvete, vänta. Vänta, så. Där! 50 tog den, va? Nej, jag tror det tog 100. Jag har aldrig ens läst det i chatten, YouTube. Shivered bull. Jag har aldrig läst det. Jag tror inte någon har dött av den här, alltså. Kan du landa där igen så får jag skjuta den på dig. 100 damage totalt ska ni göra. Så det är 2 stycken hits med kanonkulan. Jag ska pröva att skjuta den en gång till. Se hur mycket damage den tar. Backa och stå i mitten på den. Men ta... Ja, alltså jag är 100. Ja, men det står 50. What? Ja, den gör 100 damage tror jag. Ställ en gång ska jag skjuta mig själv. Så ska jag se om den... Den är så jävla svår att styra, alltså. Okej, så skjuter man någon så tar den till 100 damage, men det står bara 50. Ställ dig i mitten. Och så backar du bak. Okej, där. Okej, stå. Ja, det tar med 100 damage, men alltså jag har aldrig sett någon döda någon med den, alltså. Det vore ju ett helt sjukt fett play att ta någon och flyga på någon. Men det gör man ju aldrig. Över till sista challengen. Okej, så challenge nummer 7, sista challenge för vecka 2 är att ni ska öppna 3 kistor på 3 olika named locations. Vilket betyder att ni måste loota en kista på 3 olika ställen som har ett namn. Alltså Junk Junction, Haunted Hills, Loot Lake, Tilted, Dusty Rivot, helt enkelt där det finns ett namn för stället ni är på. Landa där, loota en kista på 3 olika ställen så kommer ni ha klarat den. Och så är vi färdiga där. Nu hoppar vi över till den hemliga Battle Pass stjärnan eller bannen. Så fort ni har gjort alla uppdrag den här veckan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, alla 7 uppdrag, så kommer ni kunna hitta en hemlig Battle Pass stjärna eller Battle Pass banner. Så vi hoppar över dit, jag ska visa er vart den ligger och vad man får, så ses vi där. Så där, YouTube. Då har vi gått igenom alla 7 stycken challenges från vecka 2. Vilket betyder att när ni har gjort alla de här 7 så kommer ni få en loading screen banner som ser ut så här som ni ser på skärmen nu. På dessa så finns det alltid ledtrådar var den hemliga Battle Pass stjärnan eller Battle Pass banner finns. Så att, som ni ser här så är det en banner här. Det är alltså i vulkanen på vänster sida så ser ni bannern här. Så att vi kommer flyga in, jag kommer visa er var den kommer finnas och sen kommer jag prata lite om kommande videos och allting. Så vi hoppar rakt in i en match. Okej, YouTube. Som jag sa i föregående klipp så ska ni droppa in i vulkanen på en vanlig match när ni har gjort samtliga 7 uppdrag. Glid ner i vulkanen, landa på vänster sida av trapporna. Nu har inte jag gjort alla uppdrag så jag kommer visa er var den kommer finnas. Här kommer ni landa. Här kommer den finnas. Så i vulkanen på vänster sida så kommer bannern finnas här. Det är bara att ta den. Så att där var vecka 2 från season 8. Alla challenge guide och allting. Jag vet att de flesta kan det här. Men det är många som uppskattar att jag gör dessa videos. Kommer lite tips och tricks. Visa var alla ställen finns. Just denna veckan var väldigt enkel. Det var inga speciella grejer. Men jag tänker att jag gör en video varje vecka där vi går igenom allting. Visar den hemliga bannern eller hemliga stjärnan och allt det där. Så att uppskattar ni de här weekly guiderna så kommentera jättegärna det under. Gilla videon. Har ni idéer på lite andra guider ni tycker jag ska göra till Fortnite eller sådär får ni gärna kommentera det under. Precis som jag alltid säger. Gilla min video. Prenumerera på min kanal, ta på ringklockan så ni får notiser alltid. Och bara skriv snälla saker och allting. Jag släpper videos nästan varje dag så att kommentarer och likes och sånt gör det är skitkul att läsa. Det är skitkul att få uppskattning för det man kämpar för. Och jag är skittacksam att ni är här med mig. Det ni också kan kommentera under videon är vad tycker ni är bäst och sämst med season 8. Nu har det gått en vecka sedan det släpptes ungefär. Kommentera vad ni tycker är bäst med hela säsongen. Vad tycker ni är sämst? Varför tycker ni just det här är sämst? Vad hade ni ändrat i season 8 som hade gjort spelet bättre eller roligare enligt er? Och vad tror ni om de kommande respawn-bilarna som man har sett komma ut? För alltså, man kan ju se att det glitchar ibland och att man ser respawn-bilar lite överallt i kartan som de har på Apex. Att man kan plocka upp kompisens banner och göra så de respawnar. Vad tror ni om det? Kan det passa i Fortnite? Kan det bli dåligt? Kommentera under det. Så att, tack för att ni tittade på mina klipp. Ni är grymma. Vi hörs.